Har du hittat min gången eller? Det jag hittar inget trä. Jag har inget trä. Jag har inget trä. Jag heller. Nej. Shit, kan det vara någon down? Men nej, alltså, nej. Melonjävel. Oh, vet du vad jag hittade? Melon. Nej, diamanter. Ja, jag har också diamanter. Jag har fullt med diamanter där. Men där, vad fan, har ju varit trä hela tiden säkert. Oh, yeah. Jag bara, jag har inget trä, Tommy. Ja. Så gör vi så. Nej, jag måste ju ha en till ju. Mm-hmm. Det är inte bra. Oj, nu måste jag också ha en till. För jag kan inte annars ta sån här. Ah! Vad heter de? Oj. Oj. Hörde du? Är hon en lite suk? Ja, inte lite. Fy fan, hon sitter och hostar upp en hel kontinent med slime. Usch. Gammal rökhosta när man rökte öl. Ål menar jag. Man röker öl, ja, just det. Öl, ja. Ål. vi har... Nej! Va? Jag trodde jag gjorde av med den. Men, det kan du ha. Oh, det kan du ha. Oh, man tacka. Oh, man tacka. Så, oh. Ja. Jo. Är enchantment heter de inte, advancements, är de globala nu? Ingen aning, jag tror inte, alltså det är för varje värld är det ju. Mm. Antar jag. Jag tror det. Nu hör jag någon som gör någonting. Ja, det är inte jag. Nej, skulle aldrig tro heller att det var du. Nej, för tusan. Jag skulle aldrig göra något sånt. Nej. Jag hör dig. Jag är inte här. Det är alltid det man säger. Så jag hör det, jag är inte här. Och sen man... Du, jag är halvvägs från träsvärden. Från himmelen. Mm, oh yeah. Halvvägs från himmelen. Jag tror vi har weakness och night vision. I sex minuter. Ja, weakness och night vision, precis. Varför har vi weakness för? Det är för att vi inte kan döda varandra de fyra första minuterna. Ja! Så är det såklart det. Glowing är också sen tydligen. Ja, efter 8 minuter. Just det. För de har uppdaterat här. Just det glömde vi säga. Hej, hej. Nya. Ja, de har uppdaterat, ja. Japp! Vad är det där? Va? Nej. Jag trodde jag såg igen. Jaha. Ja. Så ramlar vi ner. Ja. Jag har gjort värsta... Nej! Jo, jag har gjort värsta fällarna till det. Fan vad nice! Då kommer jag och går in i den då. Går du in så blir du död. Är det lugnt eller? Mm. Så. Bara går ju in. jag kommer nog gå in i den då. Så. Är du redo? Ja. Nu går jag in i den. Ja. Nej, jag gjorde detta! Jag vet inte ens vart det är. Stackars Kim. Ja, och jättesjuk är hon. Ja, tryck en fet tum upp för Kim. Ja. Skriv hashtag Kimmy Power bli frisk Army. Ja, Army Armor. Armor. Jag skriver det. Kim Power Armor. Hashtag. Mm. Överallt. Kan vi få 1 miljon tumme upp också på den här videon? Om vi får 1 miljon tummar upp så rakar Jinx av sig håret. Håret? Ja, just det. Maghåret då. Ja, precis. Självklart är det maghåret. Mm. Inte något annat hår på kroppen. Inte stjärthåret. Nej. Men för 2 miljoner likes så blir det då jäkla. Mm. Då kombinerar vi skägget och kommer. Ja. Stjärthåret. Men vadå, nu ser vi inte våra namn alltså överhuvudtaget. Nej, vi ser inte namnen alls. Så jag behöver inte ducka. Nej. Ah, nice. Så vi ser här. Men om 8 men... Hörde du mer? Du gjorde en softie som blev tyst när du tänker. Ja, jag vet. Nej! Det här är jättejobbigt nu. Jag hatar sånt där. Jag hatar detta spelet. Varför spelar vi det ens? Det var du som bestämde det. Jag vet. Jag är en dålig människa. Kan jag få 3000 likes så blir jag jätteglad. Ja, exakt. Nej, det räcker med 2 likes. Okej. Okay. Jag har ju fel pickaxe nu.
Varför springer du inte med fel pickaxe? Varför? Varför? Nu går du mycket fortare. Ja, bra. Nu kör vi, nu kommer jag ta dig, Jiggs! Nej! Jag kanske borde göra lite mat också. Man vet aldrig om man måste äta. Sluta. Sluta, Jiggs! Sluta. Har du tagit alla diamanter, eller? Nej. Jag har inte kommit så långt än ju. Nej! Men med alla diamanter, vart är de? Mina diamanter? Nej, alla. Jag ser inte dem. Men så. Du, jag hör ju dig. Ja, jag försöker att gå till dig, men jag vet inte om det går så bra. Vet du var jag är någonstans då? Ja. Har du sett mig? Ja. Nej. Ja. Gud vad fubbigt. Oh, där. Ska vi se här. Ah, nästan. Ja. Nu är du nästan död. Just det, vi har ingen enchantment heller. Att tillägga. Så vi är helt... Varför använder jag dem där? Så... Till. Så jag sparar sig. Jag vill gå in i din fälla som du snackar så mycket om förut. Ja, den är långt borta. Ah. Den är i början. Men du var ju så stolt över den. Ja, jag är jättestolt över den. Det ska man vara över saker. Ja. Det var en fin rap förresten. Jag är stolt över dig. Är du det? Min son. Min son. Ja, pappa. Där. Vad är du? Ah! Du har ju jättemycket diamanter! Hur lyckas du? Hur lyckas du inte hitta alla diamanter? Det var ju borta ju! Du har ju tagit allting! Nej, jag ska fasen ha en revansch på den. Gul ska jag vara. Jag ska vara blå. Då tar jag gul då. Ja. Kan man vara team i detta också? Vi två mot bottar. Vi är två mot världen. Fan vad fort det går att starta nu. Ja, det är så grymt bra spel. Det är så det är färdiga kartor säkert. Vatten ska ta. Det blev en liten kaffe faktiskt. En kaffe. Kaffe. Ja. Oh, kaffe. Jag älskar kaffe. Är klockan innan 18 så får UFO en kaffe i magen. Gammalt djungelspråk. Dricker du inte efter? Nej, jag brukar undvika det så mycket som det går. Jaha. Ja, jag dricker hela kvällen, ja. Ja, ja. Där jag det är lite lättare den här omgången att hitta. Jag hittat diamant. Ja, jag hittar träd rätt också. Vad hittar du diamant nu? Så. Där, boink. Och sen behöver vi göra så. Vi gör en pickaxe. En boink. Pickass. Pickass. Nu ska vi ha lite mer problem att hitta kobbeln då. Ja, jag har också problem med det. Säger du bara. Ja. Nej, ja. Jag säger. Du härmar ju bara mig ju. Ja. Slow down. Vad är det? Oh, jäkla med diamanter. Oh! Men kan ni ge mig lite... Kan ni ge mig bra vibration? Varje gång jag ser din nuna. Så blir jag så kär. Dus. Oj, nu är Softis klar för inspelning. Han får vänta en stund. Ja. Vi tog det här innan. Men han får vänta cirkus 10 minuter extra. Det har han aldrig dött av. 15 minuter, en kvart. Så, där. Kan man få en till järn, tack? Nej. Nu hör jag klonk. Inte. Klonk! Smock. Boop. Nu då. Gör du också boop? Jag är på G. Jag är starkare än någonsin annars. Alltså. Nej, det är jag faktiskt inte. Det är svagare än någonsin annars. Ja, jag du är äldre nu än igår. Oh, mycket äldre. Du vill inte veta. Jag tror inte jag kan gissa hur äldre du är sen igår faktiskt. Men vissa gånger kan man ha såna här jäkla dagar där man känner att fan, vad gammal jag är då. Ja, absolut. Usch. Eller bara att man känner sig asgammal. Fast det gör jag ju alltid. Jaha, okej. Okay, ja, men då så. Tre
trevligt, trevligt. Jag är ju gammal med ju. Gammal som gaudan. Lite äldre än mig, det är du allt. Ja, lite bara lite. Den ska jag ha! Jag med! Ge mig dem! Där. Kan vi gräva upp här? Oh, där hade jag tur, fy fan! Förlorar du liv då? Nej! Det hade varit tur! Jag tycker man borde kunna göra någon... vad heter det? Armor av de där gröna sakerna. Emeralder, självklart. De är ju helt värdelösa annars. Alltså det är ju bra med att trade och så. Men de skulle kunna ha lite mer syfte. Ja. Man skulle kunna trada med diamanterna också. Få de här lite bättre. Ja. Utveckla villagen lite grann. Precis. Det hade varit grymt. Nu är de bara lite mesiga faktiskt. Ja, så kan man faktiskt säga. Skulle kunna göra en... så, boom. Där. Det går lite bättre. Är du där uppe eller nere? Jag vet faktiskt inte än. Här nere är ju ingenting. Nej. Mm. Ah! Har du hittat min gång än, eller? nej, inte än. Combat activates in 5, 3, 2, 1. Sluta! Vad fan? Nej! Eller vad jag? Ja, du gjorde. Åh, fy fan. Nej, alltså, jag, när du stod och grävde där så gick jag fram till dig och började slå på dig. Men då var det 8 sekunder kvar innan PvP slogs på. Så jag stod där och försökte. Men vet du vad jag skulle göra? Jag var på väg tillbaka för att blocka av. Ifall du hittade mig. Shit. Ah! Fan! Mm. Mm.